tänkt hur jag ska få dig att förstå hur det känns. Hur jag ska närma mig detta, våga berätta, släppa för hjärtat och lätta. Rädd att jag kanske hade läst dig fel. Kan jag säga nu med säkerhet att min första instinkt var korrekt. Nu vill jag uttrycka det i klartext. Du är helt klart unik och speciell. Universum är vikt åt dig själv från den djupaste platsen, mörkaste delen av mig själv vill jag berätta det här.